Tol 06, Rita at koordinatsystem, operika in 3 punkter med. Som ni ser här, x-koordinaten 3, y-koordinaten negativ 4, x-koordinaten 0, y-koordinaten 0. Vi ska använda GeoGebra igen, det är lättare. Ska vi titta. X-koordinaten 3 ska det vara. Så du har 3 här. Så alla punkter som finns i den spelar ingen roll. Alltså hela den här. Alla punkter. Jag ska sätta in linjer där. Så alla linjer där. Alla punkter i den här linjen har x-koordinaten i 3 menade jag. Okej, B. Y-koordinaten negativ 4. Så om jag prickar in punkt där, som ni ser nu. Och alla dessa linjer, alla punkter i den här linjen, har y-koordinaten negativ 4. X-koordinaten 0. 3 punkter är x-koordinaten 0. Och det betyder att vi befinner oss i y-axeln. Så alla punkter i den här punkter, alla olika a i den här axeln. Trycka 3 där, även f där som vi ser där. Där också har koordinaten, x-koordinaten 0. Samtidigt, eller däremot när y-koordinaten är 0, då befinner man i axeln. Så jag prickar 3, eller mer kanske. Även den där pricken där är också ingår i det.